Luftrouser är ett litet indie-arkadspel utvecklat av den holländska tvåmansstudion Vlambeer, mer kända för spel som Ridiculous Fishing, Super Crate Box och Serious Sam The Random Encounter. Luftrouser hade release på Steam den 18 mars 2014 med ett pris på 8,99 euro, men finns också till PlayStation 3 och PS Vita. Till kuriosa så hade spelet en utvecklingstid på 2,5 år och Vlambeer började gå upp plus på Luftrouser efter bara 2 dagar på Steam. Det kan man kalla för en lyckad lansering. Premissen i Luftrousers är väldigt enkel, arkadspel som det är. Du är ett flygplan och ditt mål är att skjuta ner så många fiender som möjligt, helst i kombination för att få en så hög high score som möjligt. Dina fiender utgörs här av andra luftburna farkoster samt båtar som bombarderar dig med fientlig eld. Du kommer att dö, så här handlar det bara om att överleva så länge som möjligt. Ditt flygplans hälsa autogenereras så länge du inte skjuter, vilket betyder att man måste göra snabba och noga avvägningar på om man ska attackera eller fly för sitt liv. Medan du spelar så kommer du att låsa upp nya delar till ditt flygplan. Det är alltså nya vapen, nya flygplanskroppar och nya luftfenor, eller vad det nu heter. Varje del ändrar dina attribut och flygsätt, och om man låser upp allt så finns det här många olika kombinationer att spela med. Men majoriteten av dessa kombinationer är i princip ospelbara. Så i slutändan handlar det om att man själv får leta upp den kombination man trivs bäst med för att kunna raka in höga poäng. Varje del har uppdrag knutna till sig, som till exempel skjut 30 fiender av den här typen eller få så här mycket poäng, vilket gör att man spelar med en del dryga och jävliga kombinationer. Det finner jag tyvärr mest irriterande. Bortsett från själva flygdelarna så låser man också upp olika färgpaletter. Vissa är trevliga och andra är inte fullt så trevliga. Man kan lätt klämma ut några timmar av speltid i Luftrousers om man orkar engagera sig. Själv fastnade jag aldrig och spelade i första hand bara för framåtskridande till sig, för att i slutändan kunna recensera spelet på ett rättvist sätt. För mig blev repetitionsfaktorn hög efter bara en timme, och med ett begränsat antal fiender och bara en bana så tappar Luftrousers mitt intresse väldigt snabbt. Med lite skill så har man låst upp det mesta spelet har att erbjuda efter några timmar, och i slutändan är det nog bara en smaksak om man tycker att det här spelet är något att ha eller inte. Spelet har överlag fått väldigt bra kritik på nätet, har jag läst, så det kan ju vara värt att kolla upp, men för mig så hamnar betyget på 5 av 10. Det vill säga mediokert.